Jag försöker bomba efter. Gör samma trick igen. Wow, wow, wow. Ta det lugnt i ert lag. We have lost objective George. Jag kappar benen. Tog dem på B, det är en kvar. Jag vet inte vart han är, han sköt mig. Nej, jag hittar inte det. Jag har tittat minimap. Det fanns flera av sådana där. Vem var det som dog ute på dynorna här? Ja. Kan jag komma bort dit? Ja, har du. Det är billigt. Det är fortfarande folk kvar. Jag tror de är på utsidan här. Var ser jag bärarna? Frågorna. En kvar. Häst, dynorna. Fuck me. Nu dör jag. Så mäter jag snubbe på vägen här. Fan också. Toppen ställe och tog bakom det tror jag. Kolla kartan. Grymt. Tog honom. Tog fan folk kvar dock. Jag tror de pushar B ganska hårt nu eller? Ja. Från dynorna. Jag vet inte, typ från överallt tror jag. De är på andra sidan. Fan, vi blir mosade när vi leder. Ja, där är det jag ser. 100. Smokar. Taggade. Uppe på taket där med yes. Samma tank. Fucking hell, tank. På taket. Tank kommer in från dynorna, rälsen dynorna. Försöker flanka oss. Han får riktigt med fri. Tor, guide me. Han är på, han var där under dig. Jag tror jag tog honom. En till, han kommer nu, han kommer han ut. Han är här. Här har vi en. Fan, jag fick honom inte. Press! Han har jättelite liv i den här hästen. En tank på väg mot oss. Från C, de skjuter mig från C. Kommer här! Under våningen, Thor. Fick honom. Akta! Han är vatten, okej. Okay. Jag spånar inte till träckarna, jag har glömt bort det. Gas. Det är killen som ligger där. Det går bra! Vi dödar många. Ut med smoke. Mer smoke, mer smoke. Kan vi få lite ammo också? Ja, det ligger där. Killar, bråka inte nu. Jag hade lagt ut det innan du hade frågat. Bakom oss. Där är en kille, kolla han sjunger.
Han försökte. Jag tog honom. Ja, det gjorde du. Han hoppade ut. Japp. Jag hoppade ut. Ska vi använda bilen som ett vapen då? Där var en kille. Är David då eller? Det är för David nu. Det är folk här. Flame trooper kit. Jag tar den. Deviation in och repan. Så är det inte. Random bullet deviation. Jo, det är inte skillbait överhuvudtaget. Jag tycker det blir lite tråkigt också, absolut. Jag missade en snubbe till vänster om dig. Han springer upp på backen nu och går mot punkten. Jag var utanför tanken. Var kommer alla från? Sin moders kön. Tack, Danne. Ja. Jag pensar ni tätar. Nej. Han har 17 i liv. Fan, en grej jag verkligen har tänkt mycket på. Jag kollar ju ganska mycket på Broken Machine. Faktiskt, även om han inte är världens roligaste människa, så han är ju så jävla duktig, det måste man ändå säga. Ja. Liksom, man försöker få till sig vissa av hans grejer. Ja, han är så smart. Mm. Som så här, när han träffar någon med något skott, då tycker jag alltid att det är superenkelt att så här, ja, men då satsar man alla sina jävla ägg på den. På den killen och bara skjuter istället för vad som vore smartast egentligen kanske är att flytta på sig. Ja, precis. Ja. Och bara köra vidare liksom på nästa person. Ja, det där är att låsa sig vid en. Det ja. Har jag problem med. Samma här, jätteofta. Men ibland när man inte gör det, man bara skjuter två skott och bara, ja, jag träffade honom. Men jag kommer inte ta honom helt nu. Jag byter position liksom. Ja. Då går det så sjukt mycket bättre. Mm. Jo, det är sant. Då tänker liksom jag, inse, det här är inte min firefight. Nej, precis. Var är jag och vad är runt omkring mig? Exakt. Oj, oh, jäpplar. Spånar på dig nu. Tog en sniper. Oh, jävlar många de är. Tog två av dem. En kvar. En. Det var han, tror jag. De är ingen kvar på ingen kvar. Ja. Riktigt snyggt. Nej, men det kan inte vara. Ja, det var en fin. We have lost objective Charlie. Ja, ibland så glömmer jag att spela med Reaper roll ett tag. Och så byter jag tillbaka till den och bara, det här är the god weapon. Kanonen, från kanonen! Två stycken! Hallå, kanonen! Jag röker ner dig. Ett sniper i min kropp. Fuck du där! Ja, det var för många vinklar där. Vi ska jaga snipers. Feindliche Kavallerie, da drüben! Nej! Ät ditt bajs. Med många för det, va? Jo, tack. Klarar vi dem, eller? Ja,
två. Det är en kvar, vart är den? Han är i hörnet. Där. Ja, precis där. När någon kastar dynamit. Där. Nu är det bra. Ja, ammo. Stå still. Jag har tagit jättemycket ammo. Ja, du är Thor, så himla stränga. Folk, kontakt! Banan, kontakt! Tog honom. Han kommer ju pusha den C, alltså. Vi kan ju egentligen stanna här igen. Ja. Kolla, Victor. Kolla även basen. Mm. Ja, där kommer du nog från basen. Det finns snipers till tungbytet. Där har vi en. Taggar någon som fan. En hit. Oh! Jag behöver snipas från trädet. Vilket träd? Ja, det är höga trädet. Oh, där! Jag ser, jag ser. Jag smokar mot honom nu. Är det klamp? Nej, det är inte klamp. Okej. Du är död. Titta, han har 54 stjärnor med... Smoka mer, smoka mer. Jag pushar honom nu. Spana på mig om du vill. Teabaggar vi honom. Där är han. Så, teabaggar. Bra. Mer här bakom. En sniper till. Ser honom. Där. Inte en, jag är bakom stenen. Ja. Där. Tog honom. Bra. Ska vi gå mot A bara för skojs skull? Jag vill leta snipers. Ah, skinka, skinka. An enemy behemoth has arrived. I will try to fuck you. Nice. Ja, oh, härligt. Kokosnöt. Jag känner inte så mycket kokosnöt. Det är lite kanske. Jag gillar ju dock kokosnöt. Fan! Spana på mig, jag behöver hjälp. Jag har ingenting att sätta emot tanken, men jag är nära. Du som är vegan, Victor, du måste väl älska kokosnöt? Ja, det är gott. Det gick ju såhär kokosnötvatten. Nej, fy fan vad det är vidrigt däremot. Riktigt. Ja, och vidrigt. Det får vi inte glömma. Om detta må ni förtälja. Vad är det som är så vidrigt med? Höger! Det är en massa bakterier, man får inte äta bajs. Nej, sant. Det är en evolutionär process som så här, bajs är äckligt. Och vi, och det är mer att allt gift liksom är i bajset. Det är roligt att när bajs får ligga ett tag blir det jättebra för växterna. Och gott också, då. Som sagt, ibland äter ju mina patienter sitt eget bajs.